Hej, välkommen till en helt ny video här på min kanal. Idag ska vi ta en titt på olika typer av skärmar. Varför skulle man vilja ha en 360-hertz skärm eller varför skulle man vilja ha en 60-hertz skärm? Det finns ju sjukt mycket olika skärmar där ute att välja mellan. Alla skärmar är egentligen skapade efter olika behov. Är du kanske någon som kollar på YouTube mestadels, jobbar eller liksom bara lite casual användning vid datorn, så kanske du helst väljer en 60-hertz skärm. Och varför du väljer en 60-hertz skärm är ju för att du behöver inte ha någonting som är snabbare än det, helt enkelt. Videoserna du kollar på är inte mer än 60 fps. Du behöver inte heller kunna scrolla igenom ett dokument så pass mycket så att det behöver uppdateras så pass fort. MSI har ett stort utbud av olika 60-hertz skärmar. De har även 75 hertz, 100 hertz. De har liksom lite mittemellan varianter. De finns i olika storlekar. De olika storlekarna har de olika frekvenserna, helt enkelt. Om du är någon som spelar väldigt mycket, du spelar för det mesta liksom, då vill du kanske ha någonting som är upp mot 144 hertz, om inte mer. 144 hertz tycker jag är ett måste om du spelar på datorn, eftersom att du vill hinna reagera tillräckligt snabbt mot dina motståndare, som förmodligen de också sitter på 144 hertz. När jag väl spelar så använder jag mig helst utav 16:9 eller 4:3 upplösning. Det är standardupplösningar man brukar använda sig utav när man spelar spel. Men är du en casual gamer så sitter du förmodligen på en 16:9 skärm. Har du ganska standard 1920x1080, har du en 4K-skärm, så funkar det också. Men 144 Hz är ju som sagt för dig som vill ha något bättre än 60. Även här finns det mellanvarianter. Det finns 165 Hz, 175 och 180 Hz. Sen kommer vi upp till dig som kanske vill spela mer professionellt eller liksom på en sån nivå så att du behöver ha så bra skärm som möjligt. Då föredrar jag att spela på 240 Hz eller mer, vilket skulle vara typ 360 Hz. Det här ser man hos proffsen, men även du som vill ha en 240 Hz skärm eller en 360 Hz skärm hemma, det spelar absolut ingen roll. Det finns om du skulle vilja ha någonting liknande proffsen. Någonting som ändå är hyfsat nytt men ändå som har funnits ett tag är kurvade skärmar. Har du en helt platt, till exempel ultra wide, så kan det se konstigt ut om du drar fönstret hela vägen till vänster jämfört med mot att ha det i mitten. Jag kommer nu att demonstrera för er vad skillnaden mellan 60 och 360 Hz är, varför man skulle vilja välja 360 Hz över 60. Under hela det här gamet när jag körde på 60 Hz skärmen, rättare sagt den största skärmen jag fick, jag kände inte att jag hade något flyt överhuvudtaget. De flesta kills jag fick var oftast tur. Allt kändes bara extremt hackigt hela tiden när jag spelade, och det är inte så skön känsla liksom när det känns som att det hackar när man vill att det ska gå helt seamless liksom. När jag bytte skärm var det nästan som natt och dag. Jag kände att allting flöt på mycket bättre. Det kändes som att jag var med i spelet för en gångs skull. Och det var inte en sekund att klaga på något som skulle kunna hacka. Och jag tror även att man ser på mitt gameplay att det vart en ganska stor skillnad. Det kändes verkligen som en rejäl uppgradering. Skärmstorleken blev såklart mindre, men de olika skärmarna är som sagt anpassade för två helt olika grejer. Inte mig. Av de här två matcherna har vi då lärt oss att ha en skärm med 360 Hz mot en skärm med 60 Hz när du ska spela Counter-Strike eller andra ganska tävlingsriktade spel. Det kommer ge dig en fördel, och det kan ge en ganska bra fördel. Anledningen varför du vill ha så hög refresh rate som möjligt: så fort du ser personen så vill du när du skjuter att det ska gå där du ser personen på skärmen. Är det så att du till exempel har en 60 Hz skärm så kommer det ta längre tid för skärmen att uppdatera var personen är, och det kan även vara så att du lyckas missa personen för att din skärm inte var tillräckligt snabb på att uppdatera. Så ju snabbare refresh rate, desto snabbare kommer du kunna reagera och skjuta i tid. Och det förklarar sig egentligen själv då varför du skulle vilja ha det här om du är riktigt e-sports och tävlingsinriktad och liksom tävlar i att spela. Men så varför skulle man vilja ha en skärm som har 60 Hz då överhuvudtaget? Som jag sa tidigare så är det inte bara refresh raten som är skillnaden i dessa skärmar, utan det är även storleken. Vi har en 4K-skärm. Varför skulle man vilja ha en 4K-skärm, tänker ni? Jo, tänk dig att du kanske sitter och gör design eller du redigerar videos eller bilder. Då vill du kunna se i så hög upplösning som möjligt, eller om du bara är en lyxlirare som vill se på YouTube-videos i 4K. Det är svårt att tänka en 4K ultrawide med 360 Hz som du ska spela på. Det låter lite för overkill. Om du är mer produktiv av dig eller mest använder datorn för att kolla på saker, då skulle jag absolut säga att en 4K-skärm inte är ett så dåligt val. Och du kommer inte missa dina knapptryck för att någon reagerade snabbare än dig.
Något annat man kan tänka på när man ska köpa en skärm är vilken panel man letar efter. Det finns tre olika paneler, det finns TN, VA och IPS. Det finns några skillnader mellan de här. Utav de här så är TN den snabbaste, alltså att den har lägst responstid, högst refresh rate, minimal motion blur och låg input lag. Nackdelen med TN-paneler är att kollar du på skärmen från sidan så kommer den att skifta i färg. Av dessa tre styckna olika varianterna så har den även sämst färger. Men den är billigast och den är bäst för just gaming. Du har VA och den här har längst responstid och den har ganska hög refresh rate också. Tittar du från sidorna på den här panelen så kommer det vara betydligt mycket bättre än TN. Den har helt okej färger, men det bästa med den här panelen är att den har bäst kontrast och bäst bilddjup. VA-panelen rekommenderas mest om du använder datorn bara för normalt bruk. Och sist har vi IPS. Den här har sämre responstid än TN, men snabbare än VA. Det är sällan en IPS-skärm har samma refresh rate som en TN-skärm. Men det bästa med en IPS-panel är vinklarna, att du ser allting lika bra från sidorna som om du kollar rätt framför. Den är även bäst färger, vilket är extremt bra om du redigerar bilder eller videos eller gör liksom kreativt arbete. Men dessa paneler brukar oftast vara lite dyrare. Sen finns det även någonting som heter G-Sync och FreeSync. När man använder datorn så kan det uppstå screen tearing, vilket gör att det laggar till på skärmen när du rör dig snabbt i ett spel till exempel. Lösningen till det här har varit V-Sync, vilket då minimaliserar själva screen tearingen. Men problemet med det här är att den låser skärmen på en viss FPS. Då har både Nvidia och AMD kommit fram med en smart lösning. För Nvidia så heter det G-Sync och för AMD heter det FreeSync. Vad det här är till för då är helt enkelt att synkronisera ditt grafikkort med skärmen du använder för att kunna få så bra FPS som möjligt och bli av med screen tearingen. Det finns också en skillnad mellan FreeSync och G-Sync. Det är att G-Sync är hårdvarubaserad och FreeSync är mjukvarubaserad. I det nästa och sista avsnittet av den här serien kommer vi faktiskt att bygga en utav eran drömsetup tillsammans med MSI och Inet. Så ser ni fram emot det här, glöm inte bort att trycka tumme upp, så ses vi och hörs i nästa video. Ha det så bra så länge.